Vänta. Ja, här är vi då i Kunskapsgården i Falun. Vi är ute och åker skidor. Det har gått jävligt bra hittills. Och nu, där sitter Ada. Och där är Amanda. Och där är Linn, kämpar sig upp på backen. Och där är Sofia. Och nu, Amanda gör sig redo för att starta. Och Ada klättrar. Fan vad det är tråkigt. Där kommer hon! Och hon ramlar. Och här kommer Linn. Och hon ramlar. Och här kommer Sofia. Hon gör sig redo för start. Och hon... Och klarar det! Och Ada gör sig redo för start. Hon åker åt. Hon klarar det! Och mina byxor är så fina. Amanda, jag tror du får ta dig upp därifrån. Nej, inte direkt hör du. Ja. Jag tänker stänga av nu.